Om du är på jakt efter ett snabbare alternativ till ett GSM-modem, då kan det här LTE-modemet från Schmidt Electronics vara ett alternativ. Häng med, ska jag berätta mer. Det här modemet heter MLB G3003. Det är ett LTE-modem med fallback till GSM. Och det är ett bra alternativ till seriella modem som idag kopplar upp sig via GSM, men där man söker ett alternativ som kommunicerar via de olika LTE-banden istället. Det här modemet har då en seriell anslutning, en RS-232-kontakt, och den kopplas in i botten på modemet med hjälp av en RJ45-kontakt. Och i ändan av den här RJ45-kontakten så sitter det då en 9-polig D-sub, och på baksidan av den så sitter det en anslutning för ett nätaggregat. Det här modemet kan hantera inspänning på 5-32 volt, och det är ett miljötåligt modem som klarar temperaturer ner till minus 40 grader och upp 75 grader plus. Och det här modemet fungerar med standard AT-kommandon som är vanligt då när man har GSM-modem. Det klarar 4G LTE CAT 1 som ger en hastighet på upp till 10 megabit per sekund. Men eftersom RS-232 i allmänhet inte är specad för så snabba hastigheter oavsett vilken applikation det handlar om, så är det här fullt tillräckligt. Modemet har stöd för de flesta LTE-frekvenserna idag utom 2600 MHz, men det bandet är främst ett kapacitetsband och används för högre hastigheter, och därför är det inget problem. Du kommer att få bra täckning överallt i Sverige i alla fall med det här modemet. Modemet har också ett antal IO-portar, och här kan man då konfigurera upp de här IO-portarna med hjälp av Java. Men det kräver programmeringskunskaper, och är du inte Java-expert då ska du kanske titta på ett annat alternativ om du behöver kombinationen av IO och RS-232. Det här modemet kan också monteras på en DIN-skena. På baksidan så finns det fäste för DIN-skena i aluminium. Och själva modemet är ett lätt modem utfört i plast. På bottensidan av modemet har vi då, förutom den här RJ45-anslutningen, har vi en anslutning för antennen och en plats för SIM-kortet och lysdioder då, som indikerar till exempel signalstyrka och uppkoppling. Det här modemet är ett bra alternativ till äldre GSM-modem som behöver fasas ut eller uppgraderas, och det ger en hög hastighet via RS-232 och 4G-banden. För mer information om MLB G3003 så besöker du vår hemsida www.induo.com eller slår en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!